Hej och välkomna tillbaka. Nu har jag bjudit in en mor och en dotter och det är ju alltid spännande. Jag vet inte om man får reda på allt kanske, men det ser ut som det finns en väldigt stark koppling i kreativitet mellan de här två. Jag blir lite avundsjuk, sa jag faktiskt till er, Helene och Elsa Billgren. För det måste vara det som är en vuxen del av er relation också. Att ni kan mötas i era jobb eller era idéer och kreativiteten. Ja, absolut. Vi har ju våra ateljéer på samma korridor. Mm. Så att det är bara två dörrar emellan oss. Ja, ja. Där ska vi fika eller lite vad sådär. Härligt. Men har det alltid varit så? Det har det väl inte riktigt. Ja, fast jag tycker att redan från väldigt ung ålder, för mig i alla fall, så kunde vi ju mötas i lopp. Men du hade en period där du inte alls var intresserad. Nej, men det var ju en tonårsperiod. Ja, och det ska man inte intressera. Nej, den är hemlig. Okay. Nej, men det finns väl alltid en sån tid där man kanske inte alltid har den där superstarka relationen. För att man behöver ju frigöra sig och testa. Och... Är du frigjord nu, Elsa? Ja, det är kanske svårt. Frigjord är jag säkert. Men jag tycker om att kunna hitta tillbaka till en jämställd, fin vuxenrelation. Mm. För, om man ska sätta er på kartan lite grann som de ni är i era yrken också. Helene, en mycket etablerad konstnär. Jag tycker jättemycket om dina bilder. Vi ska säga att det som är bakom oss här är inte dina, men vi ska visa en som du har valt att ta med. Du får berätta varför. Ja, jag tog med den tavlan. Jag ska ha en utställning alldeles om 3 veckor. Och då tog jag med den här tavlan som jag kallar Anne. Ann. Hon är alltså en ur... Blyton, som jag sa på min tid. Fem böckerna. Ja, den här Ann, hon har brutit sig loss nu från den här fem-konstellationen. Hon är ute på egna uppdrag. Man ser verkligen när man tittar på böckerna och så tavlan, det är samma stämning. Ja, det är de lite har ofta det grottor och vid havet. Och... Lite mystik. Mm. Det är något mysterium som ska lösas. Mm. Det är någon som springer, någon som är på väg någonstans eller så. Eller så. Det är lite det som jag har... Är det du då, tänker man alltid? Ja, nu är det ju Ann alltså, som är på uppdrag. Ja. Och jag har ju tittat lite på de här omslagen. Ja. Det ser man ju väldigt tydligt. Du håller upp dem. Någon som håller upp dem mot kameran. Okej, det är verkligen, jag tycker också att de är lika fina här. För att här har de blivit så här kladdiga efter jag har hållit i dem. Oj, jag ska hålla en mot kameran här. För man kan se den här dova stämningen som man fortfarande kommer ihåg. Jag håller den här, ska vi se om vi kan få med det. De här böckerna som de bara käkade hela tiden i. Har du läst dem? Nej, alltså jag har en väldigt ung ålder. För vi hade dem ju hemma. Ja. Men det var inte riktigt min favorit. Men det här är inte min. De här är köpt på loppis. De är inte mina. Det var mysterium och sen hade de så himla goda matsäckar. Mm, ja, men det är lite den stämningen. Och den här tavlan då, det är liksom den som jag utgått ifrån till den här utställningen då, som jag har döpt till Hjärta H, heter den faktiskt. Och den ska jag ha på Magnus Karlsson om 3 veckor. Häftigt. Är du full, är du klar eller håller du på in i det sista? Alltså man kan ju hålla på hur länge som helst. Ja. Så att klar. Det är klart, ja, det här skulle kunna gå bra, men så kan det ju bli lite till. Och det här är någonting man kopplar ihop dig med, Elsa, verkligen. Det är böcker. Det är framförallt, man får inte säga second hand längre, utan det är vintage nu. Jo, det går bra. Hon är, absolut. Men det är någonting som hör ihop med loppisar. Du verkar börja tidigt. Jag började riktigt tidigt. Alltså, mamma, jag och min syrra har ju alltid gått på loppisar. Kommer från Göteborg och bodde i ett område med jättemycket bra loppisar. Mm. Alltså, och bra containrar. Mm. Och... På den tiden fanns det ju containrar också. Ja, så vi rotade i containrar. Du var ute så här sent på kvällarna och började rota. Jag tror... Det var mest Andrea, för hon är så här liten och så här vig och så. Så hon fick hoppa i men de där. Men det var ofta att mamma behövde någonting till något konstverk. Så att vi fick liksom barnarbeta och hämta. En gång kom jag ihåg när vi var tvungna att sno såna här bollar ut bollhav på en finlandsfärja. Och stoppa i så här tröjan så att det såg ut som vi hade stora bröst och så här, konstiga ben. För så du bara, det är jättekonstigt att de där bollarna kanske preskriberat. Men för att du skulle vara jag skulle göra ett eget sånt här bollhav, hade jag tänkt. Ett hemmabollhav. Aha. Och då behöver jag ju bollar. Okay. Det kändes så konstigt att jag som vuxen gick in i den här bollhaven. Alltså det känns ju lite lärdigt. Och det är ingen idé om mamma kanske kunde köta bollar. Nej, det visste jag inte hur man skulle kunna göra. Men det är ju sånt man minns och det var väldigt busigt. Aha. Det är lite som i 5 böckerna och upp med mamma. Och sen har du med dig då någonting som man verkligen förknippar med dig. Vi ska lägga en bild på de här
fantastiska klänningarna som hänger på väggen. Ja, jag tog med en liten trio. Men är det brudklänningar hela gänget? Nej, det är en bröllopsklänning till höger och det samlar jag ju på. Mm. Sen så har jag två 40-talsklänningar som hänger där bredvid. Som, jag kopplar alltid ihop dig mer med 50- och 60-tal. Men 40-tal är det jag älskar. Det är en 50-talsbröllopsklänning till höger. Ja. Så att, men jag tycker 40-tal är så vackert. Är det någonting du skulle kunna klä dig i, Helene? De där klänningarna? Ja. Jag brukar få prova dem. Ja. Mamma är min bästa modell. Aha, okay. Ja, ja, men jag har inte använt dem. Jag har bara provat. man går inte alltid på den här typen Nej, av fest. Nej, det är väldigt sällan faktiskt. Men det är ju väldigt härligt att kunna ta en paus. Och bara, ja, men lite så. Mm. Hur var det att ha en mamma och pappa som blev lite annorlunda än andra? För det har man ju förstått att ni levde ett liv som kanske inte alla familjer levde samma liv. Ibland när man är växer upp så vill man ju att det ska vara precis som hos alla andra. Det ska sådär vanligt och normalt allting. Jo, det var ju såklart. Jag kommer ihåg att jag hade vänner som hade så här rutiner hemma. Mm. Att man åt oliver på fredagar. Så här. Och det var liksom samma grej. Och det kunde jag verkligen drömma om. Att, så här, fantastiskt att få göra så här, fredagsmys. Hur var det hemma hos er då? Det var ju olika varje dag. Det var bara allt möjligt som hände hela tiden. Det var väldigt svårt att... Och sen så fanns det ju såklart trygghet i rutiner på det sättet. Men sen så är ju det som jag ägnar mitt liv åt. Att försöka få in så mycket olika saker som möjligt. Du har ju återskapat det där som du själv precis. Egentligen... Så att för mig är det trygghet nu. Ja. Att inte ha alldeles för fasta rutiner hela tiden och sådana saker. Utan överraska. Var det sådär att du försökte med sånt men det var inte din grej? Eller var du trygg i att... Ni kunde leva ert eget liv hemma som inte var så likt de andras. Alltså jag är ju egentligen lite av en trygghetsmänniska. Alltså, och den här lilla biten som ändå fanns av rutiner, den tror jag ändå att jag stod för. För att jag Vad var det då? Och det är att hämta barnen på, liksom, på dagis, på rätt klockslag och lite vad sådär. Det var jag väldigt rutinig med faktiskt. Men allting annat runt omkring var ju väldigt rörigt. Man kunde jobba liksom lite när som helst. Men du har alltid haft en egen stil och du har alltid haft ditt eget uttryck. Hur var det då med en mamma som... Jo, alltså jag kommer ihåg att det var liksom några killar i kvarteret som skrattade åt dina blåa Adidas-skor med så här gula revär. Eller gula bara, men gula blåa. Med blåa. Ja, och det var liksom, man hade aldrig sett färg förut. Så att det var ju helt... Jag kommer tänkte att alla du, och kan hon inte ha så där som alla andra? Ja, och nu hade ju ingen lyft på ögonbrynen på ett par gula skor. Alltså det är ingen som... Idag har ju alla bara chockrosa, limegröna. Så att jag har kommit hemifrån med ett självförtroende att så här, men mamma är bara lite före sin tid. Jag tror jag har sagt någon gång när mamma kom på föräldramöte med Bamse. Ja, det är en klassiker. Mamma hade barntröja, så kort, fast du hade linn under. Så det var inte liksom... Nej, ingen navel som det var ingen naveltröja. Men det var en barntröja, och så var det Bamse på. Och så hade den på föräldramötet. Jag gillade sådana. Ett tag var jag väldigt inne på och gick till barnavdelningen just på second hand och letade efter sådana tröjor. Men ofta var de ju väldigt små, men... Ja, men och det är, så här, efterhand känns det som att du klädde den i det för att det var föräldramöte, att din hjärna liksom parar ihop sådana saker också. Men det här, sen måste man hitta då, om man ska fortsätta som ni har gjort, en vuxen relation. Och det kan ju ta en omväg tills man gör det, för först kanske man måste bryta det där. Framförallt måste barnet bryta sig loss, tror jag. Absolut. Har du varit bra på att släppa? Eller vill du ha dem omkring dig? Jag vill ju gärna ha dem. Jag menar, Sigge har flyttat hemifrån för ett år sedan. Så jag har barn hela mitt liv, känns det som. Det är faktiskt väldigt svårt. Och inte laga mat till dem och inte ta hand om. Känna sig ensam? Ja, det är ju väldigt så där annorlunda när man bara ska göra sin egen potatis. Ja, men vi låter ju mamma ta hand om oss nu ändå. Och sen så tycker du såg jag... lite sådär ut. Ja, men jag tycker att jag tycker att det är viktigt att man hittar gemensamma intressen i vuxen ålder. För att det måste handla om ett sådär givande och tagande, tycker jag. Och sen så att man har väldigt kul ihop. Alltså garvar. Vi har ju ganska skev humor. Och är väldigt lite knäpp. Och det kan man hitta gemenskap i, tycker jag. Allt behöver inte vara så allvarligt eller ordningsamt eller ha en baktanke, utan det kan bara få vara lite lekfullt. Samtidigt som när ni har en sån relation som ni har, så tänker jag, det tycker jag är svårt. Jag tänker i ditt fall att man inte vill
tala om det här för mycket, att jag känner mig nere idag eller jag känner mig ensam. Man vill ju inte liksom att de ska känna att de måste vara där för att man ska bli glad. Nej, man får hålla igen det där lite grann, ja, om de ska få ut i livet. Ja, och man vill ju att de ska ha den trevliga biten. Ja, men jag tycker du är ganska bra på att säga allt möjligt som du känner. Ja, jag kan inte låta bli på något sätt. Det, och det är väl bra att ni kan prata. Hur skulle ni beskriva varandra? Är ni lika eller är ni olika? Eller? Vi är ju väldigt lika och olika. Och det låter ju töntigt och tråkigt att säga så, men så är det. Alltså, vi är ju lika i den stora bilden på något sätt. Men vi kommer lite från, jag kommer i mitt grejs från det lite svarta, lite deprimerande som jag ändå gör om till någonting knäppt positivt, tror jag, som någonting glatt. Och där kommer inte riktigt du ifrån. Nej, jag har en mycket mer liksom fantasifull, alltså jag strävar ju hela tiden efter någonting vackert, alltså någonting estetiskt. Sen så har ju jag hemifrån att jag har alltid liksom hål i strumpbyxorna. Jag ser inte det. Jag kisar mig fram genom livet. Och det tror jag jag har fått jättemycket från mamma. Men kan du som verkar så utåt sett så glad och positiv, kan du tillåta dig själv att vara i svacker? Självklart. Det ibland får man ju roller i sin familj. Alltså jag jobbar ju med tv och väldigt liksom mycket med media och sådana saker. Mm. Och jag försöker ju skapa en värld där man kan fly in i. Alltså, sen så har jag alltid en baktanke med saker jag gör. Just som en boken Inred med vintage, så handlar det ju inte bara om att det är trendigt just nu med gamla prylar, utan jag pratar ju mycket om det, att det här för mig är det mycket mer än bara en pryl. Det är en historia, det är själen, det är bakgrunden och det är liksom min och min mammas relation, vad hon lärde mig. Mm. Vad jag ser trygghet i det, för att vi rotade i containern. Vad lärde hon dig just det här med att rota i containern, att det finns ett värde i tingen? Ja, att det finns ett värde i letandet. Att det finns ett värde i att granska saker. Mm. Att inte bara gå på första bästa, gå efter trender. Liksom, utan eller köpa dyrt. Nej, så att man kan även göra samma saker, fast mycket billigare, på ett annat sätt. Ja, det finns tillfredsställelse i... Man kan göra göra sin egen Dior, eller vad man ska säga. Ja, du är Stockholms första do-it-yourselfare egentligen. Men du har ju ibland pratat om att du är blyg. Eller förut i alla fall. Ja, just det. Att det hände någonting sen. Det är ju den här svåra brytningstiden i skolan. Och hamnar man rätt sen i nästa fas? Kanske, i ditt fall kanske det var när du hittade likasinnade och började måla. Ja, jag hittade mitt sätt att uttrycka mig. Och kände en säkerhet i vad jag ville visa och hur jag var och vad jag kunde. Hur kände du innan då? Att du var udda? Men, osäker överhuvudtaget. Om jag höll på med någonting så... Det är klart, det sitter ju kvar fortfarande. Man är ju inte 100% på det man håller på med. Verkligen inte. Mm. Men förut var jag ju osäker nästan i allting jag höll på med. Och visste inte riktigt när jag skulle avsluta eller när det var klart eller om det var hur det var eller hur... Men när du började på med din konstutbildning, kände du att det var pusselbitar som föll på plats? Så kanske man kan säga att jag kände, men jag kände väl att det var ju där jag ville vara. Mm. Jag hade ju varit kontorist innan. Där ville jag inte vara. Eller liksom, jag kan tycka om den biten också, men inte heltid. Nej. Och hur var det för dig? Hade du en liknande? Att du hittade rätt? Ja, eller jag letade väl på fel ställe. Jag trodde att man var tvungen att bli ett så här yrke. Att man var tvungen att... Jag gick i teaterlinjen väldigt tidigt för att jag visste att jag måste göra något utåt. Mm. Det är utåt och inte inåt som är mitt arbetssätt. Liksom. Och då var det så här, ska jag bli skådis? Ska jag bli kostymör, smink, ljus? Vad är det jag ska bli? Men jag tycker om alla de här sakerna. Och sen så tyckte jag väldigt mycket om kläder och tv. Så att jag började jobba med vintage. Började liksom ta en sak. Och sen började jag med press och PR. Och sen så har jag ju byggt min egen plattform att jobba på. Hittat på olika kombinationer och liksom skapat mitt jobb. Är du blyg? Nej, det skulle jag nog inte säga. Ibland kan man ju gömma det bakom... Jo, men såklart. Jag skulle nog säga att jag inte är så blyg. Nej. Däremot så kan jag vara lite feg. Okay. Det är inte riktigt samma sak, tänker jag. Jag kan vara lite feg, faktiskt. Var rädd för att göra bort mig och sådana saker. Och där vill man ju bli bättre. Du har ju växt upp med två väldigt offentliga föräldrar. Hur har det påverkat dig?
Ja, alltså man söker ju saker hela tiden då, tror jag. Alltså eftersom det finns en öga på familjen, öga på en, så blir det ju en jakt i det. Alltså just det där. Men man ser kamerorna i livet på ett annat sätt. Exhibitionist. Ja, men lite så. Jag tror att man... Jag kommer ihåg att jag började skriva dagbok väldigt tidigt utifrån utifrån perspektiv. Och det tror jag har väldigt mycket att göra med en offentlighet. Man kan ju tänka sig att den typen av barn också skaffar sig en väldigt integritet. Säkert. Och sen så är och det jag kanske och du har. Det tycker jag när man intervjuar dig, att du sätter en gräns. Det gör jag säkert. Mm. Alltså, det där är så svårt att se inifrån, tycker jag, med integritet och sånt. Sen måste jag ju säga att jag och mina syskon är väldigt olika. Mm. Och vi har ändå vuxit upp i samma familj, men vi har ju blivit väldigt olika ändå. Men ändå under olika, det är ju ganska långt emellan Andrea som är äldst och Sigge. Så det händer ju mycket under en viss tid när barnen växer upp. Man liksom flyttar, får det kanske lite bättre eller... Har du lidit av offentligheten för att vara konstnär och stå för sig själv och måla och så? Det är inte givet då att man tycker om den andra biten lika mycket? Nej, jag gjorde ju verkligen inte det i början. Nej, jag vet. De första intervjuerna som jag hade, jag kände så här, gud vad jag gjort bort mig hela tiden. Kom din osäkerhet? Ja, jag hade så här ångest efteråt. Varför sa jag det? Åh, herregud. Hur kan kommer jag... du ha det sen nu när du går härifrån? Vet inte, kanske. Finns det någon sån där som sitter på axeln? Lite har jag det kvar, men absolut inte så mycket som jag hade förut. Det är en träningssak. Det är en träningssak, ja, verkligen. Mm. Jag har ju tränat mig nu ganska många år faktiskt. Kanske till och med tycker det är bra att få sitta och prata om din konst. Alltså jag gillar att prata om min konst. Ibland känns det så här att det är svårt att få stopp på mig när jag väl kan börja. Mm. Jag tycker det är kul. Ni har ju närmare sig, eller det är en sån månad nu med Rosa bandet och ni har ju deltagit i det, inte minst på grund av din historia. Hur har det påverkat er? Har ni kommit närmare varandra? När saker händer i livet så blir det ibland så att man knyter ännu fastare band. Ja, vill du svara? Jag kan svara. Jag tycker nog att de sista åren har vi börjat umgås alltså rent fysiskt mycket mera. Mm. Så den tiden... Rent fysiskt? Eller? Ja, vad ska man säga? Man har umgåtts mycket mera. Rent fysiskt, ja. Men vi har i alla fall inte behövt umgås, och det är ju det. Nej. När man då får välja att umgås så märker man ju att någonting verkligen händer. Mm. Det blir ju mycket mer en vänskap som byggs upp. Och precis som alla vänskaper så stärks ju den av problem man går igenom. Och man hjälper varandra. Och det handlar ju om... Lite roller kanske lite grann också när man är vuxna. Ja, men man får ju alltid hålla i den som behöver. Alltså det är ju en vänskap och en liksom familjesak som man vill ta hand om. Man vill ta hand om varandra också såklart. Men som sagt, som jag återkommer till, när det finns en gemensam passion och lekfullhet, då väger ju allting alltid upp. Alltså energierna måste ju hålla ihop i slutändan. Hur ser det ut då när ni sitter där i er korridor med bredvid varandra? Är det luncher ihop och fika ihop, eller kan det gå flera dagar när ni inte ser varandra? Ja, för Elsa är ju inte där varje dag. Nej, Elsa har ju mycket andra jobb. Jag har ju bara ett jobb. Och det är min ateljé. Så jag är ju där igen. Men, tittar du in då? Har kommit? Jag ser när någon är där, för det är nämligen... Det lyser. Det är sån härlig husmus där på Konstakademin. För att ibland när jag är där, det är väldigt mysigt att vi kan umgås. Och jag och min man delar ateljé, så ibland hänger ni två och har det trevligt. Ja, och häromdagen så hade jag inspelning med äntligen hemma i min ateljé. Och då hade jag jättemycket att göra. Då var det ljudtekniken och min inredningsass som inte hade så mycket att göra. Mamma bara, följ med på rundtur och så här, tog hand om dem den dagen. Så det var ju väldigt, det var väldigt härligt att det blev en gemenskap på arbetsplatsen. Vi har lite bilder som ni har tagit med er. Ni får kommentera dem. De är ju tillbaka i tiden, och ni får berätta. Vad ska vi se? Ja, det där ja. Det är Änggården, va? Göteborg. Ja. Så vi har ju haft det där skåpet i varje lägenhet vi har bott i. Så man vet liksom aldrig var vi befinner oss. Men vi sitter och kollar på tv. Och det där är också när du är liten, jag på Ankargatan i Göteborg. Bra lugg du har där. Laga lite mat. Och... Sådana saker var ordning och reda med. Hämta på dagis och laga mat. Ja, mat har jag ju verkligen försökt preppa er på. Att det är viktigt och att det ska vara nyttigt och ekologiskt. Fast kanske inte var oliver på pinnar varje fredag. Nej, det var liksom ekologiska... Färskpressad apelsinjuice i shotsglas varje middag.
Okej, morotssaft och morotssaft. Här tittar vi på ett konstverk du har gjort. Ja, det där är faktiskt, jag skulle göra ett vernissagekort till mina första utställningar där 89, och då gjorde vi vissa utsnitt. Nu blev det inte just den här varianten, men något liknande. Vem är du nu då, Elsa? Jag är den lilla skrutten med lite krulligt hår där. Det där är ett konstverk som jag kallade Falcon Crest. Men är det någon av barnen som är målar eller håller på med konst på det sättet som du är? Nej. Jag tror det är svårt att... Det går nästan det är ju inte. Stora både mamma och pappa. Skor att fylla eller vad man säger. Mm. Däremot så kommer jag ihåg, jag fick ju lära mig måla väldigt tidigt. Mm. Så jag målar ju väldigt likt, kan man ju säga. Ja, du är ju riktigt bra på att måla likt. Ja. Men jag har ju ingenting att säga med min och det, penna, liksom. Det är inte bra att vara lik kanske. Man måste hitta något eget. Nej, man måste ha något att säga. Ja. Och det kan jag, har jag fått på många andra sätt genom konstnärligheten i mina föräldrar och mamma. Men ändå var kul att du kan göra det om du har lust. Man kan göra det för att det är kul också. Ja, jag brukar faktiskt göra porträtt till folk på födelsedagar. Mm. Det brukar vara väldigt populärt. Mm. Det är så börjar ju de flesta konstnärer. Man börjar ju inte ha sitt eget, utan man börjar ju... Man härmar. Ja, man ritar av och man har sig. Sen börjar man tröttna på det. Och sen hittar man andra saker, så det är ju en början. Men du har gått en annan väg istället. Jag tror att jag är alldeles för extrovert. Alltså, du gillar ljuset. Jag blir uttråkad väldigt fort om jag sitter och målar. Man behöver ju ha en långsamhet i sitt tänkande, tror jag, för att kunna måla. Härligt, det låter som att ni har kul ihop. Det tror jag är en jättebra band som man kan skratta åt varandra och med varandra. Mm. Vad kul att ni kom hit. Tack. Alldeles här så ska ni få möta två personer som har hittat kärleken. Det är ju vår tema den här veckan. Det har varit kärlek på olika sätt här nu. Men i det här fallet så var det så att han tyckte inte att invandrare hade någonting i Sverige att göra. Han tyckte de skulle ut från Sverige. Och så träffade han henne och då blev livet totalt annorlunda.